Det är svårt. 105, 4, 3, 2, 1. Men var inte sura av vad. Det kan fortfarande dö med lite bättre. Nej, tagga. Nu har inte rum. Ditt hjälp går alltid. Men hur har du ögon? Crossfit. Vänta, jag ska toppa Daniel. Chilla. Se till. Nu. Det går fort som fan där. Gitt in i körshållet så. Inte mitt här. Finisher ju. Ja, ner. Skilla. Ja, men jag har låt. Ryk och skjuter. Akta ringarna i mitten. Skitspännande. Pressa. Jag tar höger. Ge mig tricks nu. Jag spelar nu, boys. Så ingen jävla panik i slutet. Jag har en. Kan du spela ner för när det är dags? Jag har inte. Jag har en. Okej. Jag tror det. Vi har min await nu så får ni en till din. Spela min själv. Fan, han är med en pistol. Nej, långt den allt. De är jävligt synd. Ner! Ut med mig, tack. Det var ute där. Några här. Jag ska få 100 jävla stycken. Det är jag som skjuter på dig. Det blir ju värsta här. Så. Ring kommer om 3 sekunder, Solle. Pusha dig på boll, alla. Tryck. Så, jag tantar. Hinner vi ut om du kan. Jag skjuter långt. Jag står mot att se till det. Jag tar vänster ben nu. Jag tror inte heller. Ja. Inte damage på Mona. Nu då. Nej, det är helt sjukt när du går över bara. Det var svårt. Gå inte över varandra. Vi lever nu. Jag vet inte folk är reda. Åh jävla nyss. Tryck. Men fuck vad den ska skjuta på mig. Jag tar höger ben, jag har höger. Jag är så sen. Lite dot, mer dot på Mona. Vänta. Dit ben. Jag tar det. Oj, nej, det var inget point. Sista ringen för Monk. Och för mig. Jag har boss. Oj, om 15, det är avslutning. Det är avslutning. Håll den där. Mona, det är fokusar Mona. Alla på Mona. All ranged. Ring. Vem är som sprutar? Chilla med Mona. Hoppa Niffe. Ta full eller? Jag kan inte. Nej, Mish ut. Okej, nej, det var inte. Jag tar min sista ring. Nej, det är inget. Mish, det är inget. Abra måste om tre. Abra måste nu, tack. Vänta, tanka. Vänta, mamma, vänta. Ryk och skjuter, akta sålde. Ligger i soffan. SSR. Ryk och skjuter, akta tank. Det går inte för nära, gud. Vi måste SSR. Okej. Få inte på mig, sålde. Nej, det är svårt. Fitta. Hoppa igen. Man måste ut till. Börja tanta. Snäck ska du ut. Du måste få in det. Jag tar nästa ring. Hellstone får du toppa. Jag rann en kvar på den efter. Toppa er nu. Jag rör upp dig. Ja, jag dör. Det är upp. Pressar. Kommer alldeles strax. Ring på mig. Jaha. Ta den. Vad är rörelse? Hoppa er nu. Vad är rörelse? Ring på mig. Där är fan kill, kör. Bila sönder. Dra alla sidor. Upp med alla. Akta fond.
program. Fokus, fokus, hellstones, hellstones, hellstones. Jag tar inga. Hellstones, hellstones. Hellstones. Kom igen! Yes! Ja! Yeah!